Välkomna till ny vlogg, hoppas ni mår superbra. Idag sitter vi här mitt ute i backen och vi åt lite. Och det roligaste var igår, jag filmade inte det. Men Elin och Hanna kom och överraskade oss igår. Så att de är här i alla fall nu och vi har lärt Elin åka skidor lite. För att du har aldrig åkt, du har en gång. Skidor två gånger. Ja, fast hon har varit lite nu. Så vi har lärt henne åka lite skidor. Och sen, ja. Och nu är klockan 12 och vi ska äta lite korv och krämfyllda bullar. Ja, så att det ska bli supergott, så vi hörs lite senare. Ja, ja. Mums, mums, mormor. Mums, mums. Okej, nu är det så här att vi ska gå och, eller jag ska gå, eller vi går ju alla, men jag ska gå och göra muskler med Valle. Om ni inte vet vem Valle är så är det typ Sälens maskott. Så att det ska bli riktigt nice. Så nu går vi ner mot Experium. Jag räknar till tre då, så kör vi. Ett, två, tre. Okej, nu så har jag varit ute och åkt med min manager Oscar, alltså Oscar August. Ja, det var riktigt nice, men nu så har vi i alla fall bytt om och vi ska dra på Mix Megapols välkomstmiddag på O'Leary's igen, så vi ska äta där igen. Men ja, ska det bli gott, Elin? Yes! Det är bra. Hej! Är du hungrig? Va? Är du hungrig? Ja. Ja, tack. Mix Megapol. Oscar, säg. Va? Vad säger du? Du hör inte. Vad händer? Ja, vi sitter ju så här, vad heter det, provmaskin, va? Va? Ja. En sån sitter vi i en sån år. Jag filmade inte ens. Eller jo, nej.